Men kolla här. Svart trumpetsvamp. Ja, det ska bli sås av den. Och i den här bunken har jag då formbar färskon anamma. Det ska bli färslimpa på vegofärs. Formbar färs från anamma heter de. Så vi ska blanda till allting som kryddor och bindemedel och så. Som ska vara i bunken. Ströbröd. Så, och nu ska vi ta i smaksättning. Lökfond. Eller brynt schalottenlök. Lite grönsaksbuljong. Eller fond heter det. Torka timjan. John. Och lite mörk soja. Vi blandar runt det här lite grann. Lite salt. Och peppar, vitpeppar. Och sen har vi då formbar färs. Den har ju stått nu en halvtimme för att den ska tina upp. Och så blanda. Och vända runt här. Sen får det stå en stund för den ska ju liksom tina lite till. Men nu har vi fått dit smaksättarna. Vi ska försöka forma den här färsen nu. På någon vänster. Typ till en limpa. Så är lagom hög. Så ta med det sista som låg i formen. Någonting ditåt. På med en platta här. Den ska ju fräsas på lite lätt sådär. Ja, en liten stund. Ner med den i en, ja. Limpan i en upphettad panna. Jag har lite rapsolja i botten. Ska den steka där i 10 minuter ungefär. Lite på svag värme innan den ska in i ugnen. Den blir riktigt kladdig av den. Så vänder vi på den. Kolla vilken yta. Wow! Ja, man får ju vända på den lite sådär. Vi har en sida kvar och fräsa på. Jag har skalat potatisen, delat den i mindre bitar och det är King Edward jag valt. Vi ska göra potatismos. Så, nu vänder vi den på sista gången på den leden. Så, vi släcker för och lägger den på en bakplåtspapper och skickar in den i ugnen. Så det bara, lägger limpan mitt på. Limpan, ja den där färslimpan, vegetariska, den ska in i ugnen 200 grader cirka 20-30 minuter. Vi stoppar väl in den, så kokar jag potatis under tiden. Nu ska jag göra potatismos, sås. Det är viktigt.
det svarta guldet, trumpetsvamp, svart trumpetsvamp. Men jag ska inte precis allihopa som är där, men större delen av dem. Och ska vi då dela dem. Hacka upp dem lite grann så här. Jag tror detta är lagom till såsen. Och vi tar samma panna som vi har haft färsen i. Så in med svampen. Och schalottenlökfond kan vi då ha i. En matsked ungefär. Vi sänker lite så den står fräsan stund. Lite matlagningsvin. Ungefär en halv deciliter. Grönsaksfond. Sen har du en sån här frisk vegetabilisk form. Flora. Mat. Kinesisk soja. Här höftas det. Och skulle såsen bli för tjock så tar vi i lite vatten. Eller mjölk. Sänker såsen till lite lägre temperatur. Nu spana in den. Det är dags att skära upp den. Och varför inte använda en brödkniv? Det ska vara stora fina skivor, ska vara lite ojämna skivor. Ja, vi gör så här. Vi drar den rakt över. Och sen gör vi så här. Så får vi titta i den. Ser riktigt trevligt ut. Ramlade av en liten bit. Jaha, då ska vi då skära upp den här. Kanske ska välja en bättre kniv. Det är väldigt varmt. Man kunde ha haft ägg i, men då blir den inte vegetarisk. Men då är det dags att plejta. Så någonting, ska vi se. Vi ska ha... sås.
potatismos. Lingon, ja, det är bra med såna här clam squeeze. Kan man få det i precis perfekt liten klick. Tar vi lite persilja ovanpå. Och sist men inte minst, egen inlagd gurka. Låt mig presentera köttfärslimpa. Nej, vegofärslimpa med potatismos, svart trumpetsvampsås. Ja, vi smakar väl då. Jag lovar det. Det här kommer ni tycka om allihopa. Så är det inte läge nu att testa formbar närmare. Så är det nu. Så tack en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag idag på ett eller annat vis inspirerat till god mat. Så ses vi ett kommande klipp. Får ni ha det. Tja!